Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exemptus Biluthyrning, Nyab och Däckia. Einar, vad säger du om den här andra kvartsfinalen i Coop Norrbotten Arena? Det är en riktigt tuff match. Framförallt riktigt skönt att komma vinnande ur den. Jag tycker att vi spelar riktigt bra. Vi vet att vi möter ett riktigt bra lag. Men idag tycker jag att vi matchar deras nivå. Så. Och det blir 1-0 till oss. Det var en tuff och tät match, precis egentligen som där nere också. Ja, nej, men jag håller med. Det är inte så mycket. Det känns som att det är målchans att bägge håller med. Inte så mycket skott och Lasse är ju fantastiskt där bak. Så att, nej, det är skönt att komma vinnande ur. Och speciellt med atmosfären man har här. Det är en rolig match att spela också. Ja, vad säger du om atmosfären, fansen och så all publik runt omkring stannar kvar efter också? Nej, det är riktigt härligt. Det är de här matcherna som är roligast att spela och man känner hur riktig energi av det. Så. Du tyckte att matchen var för egen del? Det var mycket tacklingar och även lite chanser? Ja, men jag tycker mot slutet så hade jag lite lägen också. I första perioden var det mer som du säger, fick åka och tackla och göra någonting. Men jag tycker att det kom en gång till slutet av matchen, så att försöka bygga vidare på det då. Och vad gäller nu då inför match 3 som spelas på måndag nere i Växjö? Nej, man känner att det är tuffa matcher det här, så att det gäller att samla energi. Så att får ju snacka ihop oss i laget lite grann och prata om vad vi är bra och dåligt och njuta av den här vinsten. Men sen är det att samla energi för nästa match. 3 vinster kvar. Absolut. Tack.